Kör Lolly istället för CS. X. Hit. 12 000. Oh my god. Oh my god. Vad hände? 12 000 fucking klipp. Klipp. Kan de klippa den där? Det var sjukaste jag har sett. Det var sjukaste jag har sett. Oh my god. Sjukaste jag har sett. 120 000 på en fucking hit. Oh my god. Oh shit. Jag måste se den där. Oh shit, sjukaste. Kunde någon klippa den i chatten? Någon måste ha klippt den, alltså. Shit. Där har vi den.